Ja, temat den här veckan har vi döpt till att göra slut. Att göra slut så kanske man i första hand tänker på att göra slut med sin partner. Men Vi har också talat om hur man kan göra slut med sina föräldrar Hur man kan göra slut med sitt barn. om man är förälder. Men nu ska vi gå till det som också ingår i det här att göra slut. Den som gör slut är en person, men det blir någon som blir offer i det här. eller utsatt för det här, kanske man ska säga. som blir dumpad. Och Marlin, Elin hon stod på tröskeln kan man väl säga, till kyrkan och skulle gifta sig med en man som hon hade känt i tio år. Och då så bestämde han sig för att dumpa henne. Och vi kan väl se en bild på Malin, här, eh, hur hon såg ut på den tiden. En person som... Eh, hade levt med en man som hon förstod senare att hon egentligen inte hade känt. överhuvudtaget. Och ur den här förtvivlan så växte det fram något helt annat. Och då välkomnar jag dig, Malin, som du ser ut idag. Tack, tack. Och du, heter också en, du har en titel, alias... Mrs Murphy. Mrs. Murphy. Agent of fabulousness. Ja. Men om man backar tillbaka till den här tjejen vi såg, på bilden. Mm. så var det ju en kvinna, ung kvinna som ville gifta sig. Mm och förberedde ett bröllop. Med allt precis. Vad det innebär. precis. Vi var väl mitt i bröllopsprocessen. kan man säga. Att jag, vi hade spenderat en hel sommar, retat kyrkor, vi höll på och planerade gästlistan. hade hade firat tvåårig förlovningsdag. Sen kom jag hem från jobbet en dag när han sa att nej, nu går inte det här längre. Och nu går jag. Och Du hade inte känt någonting Ingenting. innan? Att Ingenting. Det var något fel, eller att Ingenting. Han tvivlade? Eller? Nej, det var liksom happy story. Allt det. Men du, hur reagerar du då? Det var ju natt, Jag kunde inte förstå vad det var han pratade om mm. så att det här inte går. Jag trodde han pratade om jobb eller något annat. Så det var ju för mig var det som att mattan fullkomligt rycktes mm. undan från en dag till en var det annan. Var är skam i det här också? Att man har bjudit in gäster och allt är förberett ja, och så vidare. Det var otroligt skam, skam, skamligt för mig i den processen att någon har liksom sagt att så här. Dig vill jag leva livet med. Jag paxar mm. dig. Och sen, nej, jag ångrar mig. Du duger inte. så att mm. den var den värsta biten för mig, att jag liksom inte dög, dög. och. att någon... det var fel på dig. Mm. Mm. precis. Och hur gjorde du då? Alltså, ringde du och berättade för alla nu att nu är det så här? Eh, nej, jag, tro, jag tror det gick till och med, kan ha gått tre veckor innan jag ens kunde, kunde berätta det för min mamma. Jag, var skam. Så, ja, och att det här, jag kunde inte ta till mig, jag förstod inte vad som hände, liksom, vad jag hade hamnat i för situation. Så att det, var, ja, det var kanske två personer som stod mig mm. absolut närmast som visste, men jag kunde inte ens prata om det. Mm. Och din äh, ex-man då som det skulle ha varit, mm. han bara försvann? Han försvann där och då. Sen så, det är ju intressant, det är egentligen två parallella stories. Vad jag upplevde under de kommande fem åren och vad senare fem år senare ja. redan egentligen hade hänt. För vi hade ju en kontakt under kommande året och jag trodde att vi någonstans jobbade på något lappa ihop någonting mm. men han var ju liksom helt redan inne i en annan relation för länge sedan och hade varit det redan innan han gjorde slut. Som inte du fick reda på hur långt senare? Nej, men du, du hittade en strategi mitt i det här, för många... Går ju nästan under fullständigt, mm. och det höll ju du också på jag. Du flyttade till torp ja. min katt, ja. vad gjorde du där? Jag flyttade till torp den sommaren, ett torp som vi skulle ha hyrt tillsammans, men som jag beställde mig för att jag hyrde själv. Mm. Men jag kunde fortfarande inte, för det här hände i september, och det här var nästan ett helt år senare, så kunde jag fortfarande inte fungera och ta till mig vad som hade hänt och hur jag skulle vara. Så att jag inledde någon slags. Lek, kan man väl säga. Jag tog på mig rollen av en dekadent diva i 1800-talets Paris. Jag sprang mm. runt med florhattar, och svandunstofflor och på negligéer. Hur fyr, fick du den idén? Jag tänkte att skulle det gå åt helsike nu, så kör vi all in. Då kan det mm. gå åt fanders med, med stil. Och om man tittar På den här första bilden så var det en flicka som var helt osminkad och ja. inte alls ser ut som du är i närheten av. Och så så man den här bilden. Vi kan ju titta på den igen när du går och klipper gräset som en riktig diva. Det här gick de omkring och gjorde ja, själv. Ja, precis. vad hände med dig då? För att ut, utan på kan det vara en sak och vad hände inuti? Inuti det var ju liksom det också att, eftersom jag trodde att allt skulle verkligen gå åt fanders, så testade jag väl mina egna gränser också från att klasser ha varit en ganska timid tjej som alla tillags, inte sticka ut på något sätt. Så bara, All in, jag testar vad som händer om jag klär mig i det här bara för att se mm. hur jag själv skulle reagera mm. i det också. Mm. Här är från torpet, men det var inte så att du behövde göra inför andra utan det var för dig själv? Det var för mig själv, helt och hållet. Ja. För i mitt liv så, även om det här är negliger och morrockar, så det fanns inte en man i mitt liv på vare sig mils eller års avstånd. Mm. Så det var inte så att jag skulle liksom ragga upp hunden i grannen. testa in någon nytt? Nej, utan det var enbart för min mm. egen skull. Och i den här som var väl annorlunda klädsel, då, som för början hade varit en utklädnad kan man säga. Mm. blev en påklädnad. För första gången så kände jag mig plötsligt väldigt stark i min femininitet, som jag inte hade känt mm. förut. När det just var att Jag gjorde allting det här för att jag själv tyckte att jag var fin i det och inte mm. för... och någon gunst. Du var inte något fel på dig, det var lite det du Ja, testade. lite så. Att kunna tycka om hon som jag såg i spegeln där på torpet. Men du, inuti händer det ju också saker då, mm. när du klädde dig på det där sättet. Ja. Hur skulle du beskriva den där förändringen inuti? Man kan väl säga så här att jag kände väl att jag var så otroligt nermald och knäckt och bruten. Så att det som kom upp där var snarare det som var kärnan av mig. Känna, att alla andra lager har liksom att vara till, till, tillfredsställd någon annan eller liksom var, anpassa sig, det var liksom borta och det här var faktiskt det som fanns. Det som hade funnits, det fanns, där, hade funnits. Hade Exakt, det precis. Så det var liksom inte en makeover, snarare liksom en avklädnadsprocess ja. av de här lagren som hade funnits innan. Hur reagerar människor i din omgivning då? Eh, de tyckte vi kanske var lite konstigt. Ja, först blev det var de helt på också lite så stackars mm. man, Men men eh, sen såg de ju också att jag faktiskt mådde mycket mycket bättre väldigt snabbt i det här. Att jag liksom blev en gladare person och det var ju de här även om det var en massa tingeltangel och fysiska saker så var det det som hjälpte mig att hålla mig ovanför vattenytan mm. faktiskt. Du jobbar som eh, formgivare? Mm. mm. Vad hände på när man går ut från den person vi såg från början? Väldigt där avskalad till att se ut som du gör i, i den branschen. Eh, det, var, det gick bra. Ja, det är bra. Det kanske det gick var, bättre. Det gick bättre. Jag fick uppdrag bland annat att designa svenska kyrkans nya bibel. Så att, det kanske jag hade fått annars också, jag vet inte. Men, ja, men det, att, det som hände var väl snarare så att folk, press och liknande hade varit intresserade av mina produkter, mina ja. designade saker ja. innan skärbrädor och tapeter. Och nu blev de väl kanske lite mer intresserade av mig som person och varför ser det ut så här mm. plötsligt. Och då kom produkterna upp till ljus i ljuset Precis, också. och då blev det liksom nya produkter mm. av det hela. Du har en tatuering som är viktig, mm. jag ska vi se om vi kan fånga den, du får säga vad det står. I know, I know, I'm fucking fabulous. Mm. Den gjorde du också under den här tiden? Den gjorde jag under tiden, det fanns en del R under armen här, tänkte jag att som en reminder varje morgon om man vaknar och mm. tänker du är det nu igen? Fucking fabulous. –Är Från att du inte ville leva? längre? Eller? Det var en väldigt destruktiv process av allt möjliga typer av– självskadebeteenden under den perioden. Under den här perioden. Mm, ja. för när man ser dig Nu så ser du fabulous ut, och du verkar också väldigt glad. Mm. Men man ska inte glömma att så illa var det då, innan du hittade det här ja. strategin. Ja. egentligen Jag visste inte den där sommaren på torpet hur jag skulle– –eller ens om jag skulle komma tillbaka till stan. för jag kunde inte se hur– hur det skulle gå till. Men så fick mm. jag de här små hjälpmedlen. Var fick du idén ifrån? För Den är ju häftig, men den är inte så här självklar. <laughs> Nej. Jag har väl alltid gillat den typen av... Estetik. men Som formgivare så var jag mm. väldigt förtjust i Toulouse-Lautrecs för och Det var lite som att... Ska det ta slut nu, så vill jag uppleva Aha, det här. Eller liksom, okay. Du hade legat i vi... en pulpa, och... ja, lite så ja. Men nu är du ute och föreläser om det här. Precis. How to feel fucking freaking fabulous. Ja. Och det är lite grann att kunna faktiskt jobba utifrån och in. också, Att, i, i vårt, att vi kan påverka vårt psykiska, eh, men också framförallt att framförallt som vuxna kvinnor vi Be bekläma med en femininitet som kanske är lite förvirrad och vem är den till för mm. och varför ska jag men just det här att när vi gör saker för oss själva och väldigt mycket mot jante att vi ska inte tro att det är mm. något så utan när vi faktiskt gör saker för oss själva för vår egen tillfredsställelse skull så händer det saker i kroppen. Inuti också. Mm. Kemiska mm. reaktioner och liksom vi påverkar oss och vi och förmodligen. Precis. Men du, den man som du hade levt med ändå och känt så länge tio år är en mm. lång tid. Det kom fram saker långt senare, sa du. Mm. fem år senare. Vad fick du reda på då? Um, ja, det var en väldigt intressant... Jag blev kontaktad av den kvinna som han hade då haft en relation med innan mig. De levde inte i en relation då. Och hon ville väl få någon slags... Hon hade hört talas om mig. Hon visste liksom inte vem jag var. Mm. Men var hade ju förlorade förlovad alltihopa. Så vi beslöt oss för att... Hon frågade om jag kunde träffa henne. Och jag kände att ja, det kan jag göra. Jag har liksom inget agg mot... Henne egentligen, det var ju han som var liksom personen. Och då när vi försökte liksom lappa ihop det rent tidsmässigt och insåg att men herregud, det här har ju pågått hur länge som helst. Så, så att då fick jag liksom på något vis åter, det som liksom, jag hade sörjt under fem års tid mm. visade att det var, inte det, jag hade, det var inte sanningen jag hade sökt. Mm. Jag trodde ju att han hade blivit av med, alltså kärleken tagit slut. Och det kan ju hända. Mm. Men när jag sen fick reda på hur mycket jag hade blivit bedragen och mm. lurad av en man som man har levt så nära, med, att inte, och att någon inte berättar sanningen. för mm. en. Det var en, väldigt, det var liksom en ännu hårdare, hårdare knäck på ett sätt, samtidigt som jag äntligen fick reda på att okay, det handlade inte handlade om mig. Mm. i alla fall. Fick du börja om? Ja, jag var på väg. för grejen var att Jag var faktiskt på torpet när det här hände också, och jag liksom tänkte att oh, herregud, har vi en déjà vu. här? Nu ska ja. det här liksom. Men då kände jag att jag hade ändå kommit så långt i min process att jag tänkte att nej, men den här mannen ska inte få ta mer tid och energi mm. och känslor av mig. Jag var ledsen en dag eller två och sen kände jag att nej, mm. det där är det förflutna. Det är helt underbara bilder från ditt torp där du verkligen tar ut svängarna. Vi ska titta lite, till och med katten får äta ur en silverskål. Mm. Där är det ju också häftigt. Du ägnade dig åt estetik ser man ju tydligt. Mm. Och... Jag skapade nog min eget lilla universum mm. där. Och här kommer katten som ja. får mat i silverskål. Precis. Det var ingen direkt, men Nej. det var alla med en dock i silverskål. Ja. Var det viktigt att ha ett djur? Ja, det blev en, en trygghet. Ja. Så. Jag hade ju också ett par kossor tvärs över gatan. Och katten passar bättre in i din mm. stil. Ja, men jag drack champagne med de här kossorna och tänkte att ja, så kan man göra. För så ensam var du. Det var ja. ingen i närheten. Nej, det var inte, det var jag. Hur lever du idag? Vågar eh. du lita på någon? Den frågan får jag ofta. Mm. Och det är klart att det här har tagit mig tufft till mig rejält. Mm. Jag är singel just nu jag har haft relationer. Men jag känner också att jag kan inte låta den mannen påverka all min tro för andra män. För då skulle han ju fortfarande ha ett slags liksom, klon det. av mig. Ja. Ja. Så att jag hoppas ju på att det finns snälla människor där ute. också. att tilliten får ja. sig en ordentlig ordentliga. Ja, men det tar ett tag. Det känner jag liksom så. Mm. Det är klart att det gör det. Malin, sitt kvar och följ med mig upp till soffan alldeles strax därför att jag också bjudit in vår psykolog och terapeut Ege som har varit med om det här många många gånger när människor kommer till honom och har blivit dumpade och hur det känns och hur man bygger upp sig själv igen. Men Nu har vi pratat om temat att göra slut och att bli dumpad precis innan sitt bröllop, och inte fatta någonting. Och Malin har ju berättat om sin strategi som mrs Murphy. Eh, ja, Egil, du satt och lyssnade på det här. och Du möter ofta människor som kommer och är så sårade i själen. Ja, över att ha blivit lämnade. Mm. Man kan ju säga att ju Det är ju ett nästan livshotande tillstånd. Förmodligen att det blir så starkt för oss, det är ju att naturligtvis barnet överlever ju inte själv. Och Det där finns nog i vår genetik att det här är väldigt farliga situationer när vi blir lämnade, fast vi är vuxna. Mm. Och man ser ju också Människor reagerar ju väldigt kraftfullt. Det är ju så, människor kan ju tappa 10–15 kilo i vikt. Människor kan få tanken att de inte vill vara med längre. att livet är inte värt att leva. Eh, människor kan hamna blixtsnabbt i en depression. Så Man kan jämställa väldigt mycket det här med att bli lämnad. Det är ju som att förlora någon. Alltså samma sak som händer vid en sorg. eller mm. vid en förlust. Det stora problemet är ju att vid en sorg då försvinner ju personen. Det finns en förklaring till kanske en sjukdom eller en trafikolycka. Men när man blir lämnad i en relation... så Ofta finns det ingen förklaring. Och Det, tycker jag det, du berättar om, att det tog ju fem år. Mm. innan du fick ihop de här delarna. Mm. Mm. Det är också två bitar i det här. Det är en att bli lämnad och det ena är att, bli, att lämna. Då. Mm. Och människor tror ofta att när separationen uppstår, eller blir av det, det är då liksom, allting sker. Men ofta är ju den som lämnar varit i en process som kanske ligger ett halvår tillbaka, ett år tillbaka. Eh, när den då förmedlar att nej men jag vill inte vara i det här längre Så blir det alltså en jättestor skillnad mellan den som lämnar och den som blir lämnad. Man är i två helt olika processer mm. där man inte överhuvudtaget kan mötas. Och Det gör ju att saker och ting blir helt obegripliga. Och sen Det här som du så bra förklarar, tycker jag, Malin att man lägger skulden på sig själv när man blir lämnad. Ja. Jag vet inte om det är skillnad mellan män och kvinnor men, men kvinnor hör jag ofta säga de här sakerna. Men just det här att man lägger skulden på sig själv det är ju att man inte förstår egentligen vad det är som har hänt. Inte får någon förklaring. Nej, och Det var ju som du sa, mm. det var som att mattan rycktes bort. Mm. Alltså det, det är ju som om man skulle gå ut från sin sitt hus eller lägenhet ut på gatan, och plötsligt ser gatan ut på ett helt annat sätt mm. än dagen innan. Liksom. Vi känner inte igen någonting. Så i det här, eh, när vi inte förstår, så är vi konstruerade så att vi söker alltid svaret inom oss själva. Mm. Vi, vi det... har svårt att söka svaret utanför. Mm. Utan det första spontana är ju att vi söker svaret, och då kan det ju bli att man anklagar sig själv. Mm. Men också att gjort... man skäms. Att det är sån skam i det här. Så Du ringde inte ens din mamma och berättade. Det tog tre veckor. Ja. Ja. Det är också intressant att omgivningen får också en stor betydelse. Ja, och där är det ju en skillnad, tycker jag, bland män och kvinnor. Män bygger ju mycket sin trygghet på det yttre medan kvinnor bygger mer sin trygghet på det inre. Och Det ser man också i statistik, att män ersätter mycket snabbare relationer efter separationen vad kvinnor gör. Mm. Så För män faller kulissen mycket hårdare. på ett sätt. Det ju, faller för kvinnor också. Men det är på olika sätt. Men eftersom män bygger då tryggheten på det yttre måste de ju ofta ersätta eller gå in i en ny relation eller mm. återskapa. på något sätt. Men Vad säger du då till människor kom, som kommer i det tillstånd som, som ju Malin berättade om? här? Ja, man försöker normalisera det. så gott det går gott att eh, försöka att förklara att din reaktion är inte är konstig eller det sättet du reagerar på är ganska naturligt. Vi SKA reagera på det sättet om det är någon som vi är nära, som vi älskar som vi vill vara tillsammans, och den plötsligt försvinner. Och sen måste man, Det är ju som en sorgeprocess. Det går inte att påskynda. utan Som terapeut vet man att det här kommer ta tid. Så Man måste ge det här tid, man måste försöka få den här personen att stå ut. Och Då får man gå ofta gå tillbaka till basic-strategier. Eh, att äta, sova, mm. röra på sig. Malin nickar. Ja. Ja. Ja, mm. Att försöka överleva dagen. Ja, och ge ett hopp om att... Det kommer att se ut på ett annat sätt, även om du inte tror det just nu. Men det kommer att se ut på ett annat sätt. Men det kommer att ta tid. Mm. Så kanske man måste ha vänner som står ut med att man ältar. Mm. Och det finns ju det här som är så bra. Håll om, håll ut, håll tyst. Som vän Att man måste stå ut med det här. om man ska vara en vän. Och Goda och, råd kanske man inte ens tar till och, sig. Och Det är ju en av de mest verksamma sakerna är ju att berätta. Ja. Att prata, egentligen om man har vänner eller människor runt omkring sig. Men Vad säger du om Malins strategi? Då? <laughs> ja, Malin hittade någon egen strategi. <laughs> i Det här. Va? Det låter som en lite revansch, mm, att stärka sig själv. Och det måste ju bygga på något sätt något att du kände att ditt eget värde plötsligt försvann mm, och att du jobbade jättemycket med att ersätta det här mm. på, på ditt sätt. Mm. Och det finns ju inga sätt som är fel eller rätt egentligen i en sån här process som du har verkligen du, hittat ut. Hade, hade du någon att prata med? Älta med. Eh, jag distanserade mig väldigt mycket. För jag kunde nästan inte prata om det heller. För då blev det ju verklighet måste okay. eh, jag Så att det var ett väldigt. Ja, ja, det fanns ju några vänner som jag pratade med, men jag försökte hålla nästan alla. Blev du borta. Levde ju där ensam? Hur länge levde du där på torget? Eh, det var en sommar. Liksom. Ja, det är långt. Ja. Mm. Så då var jag själv. Mm. Sen är det är intressant det här med att människor som egentligen är väldigt trygga liksom har en trygg bakgrund, faller ofta mycket hårdare än människor som har en otrygg bakgrund. så yes. Och det är ju så att De som har en, en trygghet med sig, de har... Liksom, inte en tanke på... Ja, tanke kan de, väl ha, men de tänker inte på att de kan bli lämnade eller att de kan bli skadade. Man kan säga att de är nästan lite för De tror alltid gott om alla mm. människor. Så ofta när man då, med den som kommer till mig man går igenom det här så ser man, ju när man backar tillbaka i tiden, varningsflaggor. Men personen har inte sett dem, därför den har en sån tilltro att egentligen är det här är som är bra, som man negligerar på ett sätt farorna. Mm. Däremot människor som har haft det jobbigt har mer en misstänksamhet har en mer försiktighet. Har redan nästan det här inom sig, att saker och ting kan gå snett. Så att ens historia spelar ju också en roll hur vi hanterar det här. Malin, vilken av de här typerna var du? Jag på det. det var nog lite... Jag blev ju väldigt eh... paff när det här hände. Mm. Men samtidigt så tror jag att det handlade det mycket om hur den personen faktiskt får säga så, manipulerade både mig och en massa andra, visade sig sen. Eh... Jag, hade inte, jag hade inte sett några som helst varningsklockor. Men det tror jag nog hade mer med honom att göra än med mig faktiskt. Han kunde, Levde liksom... du någon, Har du levt liksom en trygg relation med honom? Så kändes det ändå. Ja, det kändes ju så. så. Ja. Men sen då, de här fem åren senare, då du fick jag ju då liksom, backa tillbaka hela den här tioårsperioden ja. och undra så här... Men jösses, vad var sant av något av det här egentligen? Då kan jag tänka mig att man känner sig också blåögd, att man har gått Verkligen, på ja, det, den Verkligen, Det där var blåsningen. också det som var en del av någon slags skam, ja. man har jag inte sett det här? Hur har jag inte kunnat liksom, mm. är jag så naiv eller blåögd mm. eller liksom allt? Men återigen, man anklagar sig själv, att det är en själv som det är fel på. Man vill ju se gott i det man skrifter mm. som sig med, annars mm. gör man inte det. Ja, visst vill man det, och jag menar det här är också svårt utifrån... Behandlingssynpunkter, för naturligtvis Om man lyckas få med den andra personen så är det ju inte säkert ens i en situation när relationen är över. att den berättar Det Och det kan finnas olika orsaker. Det kan ju vara dels att inte vilja skada. Men det kan ju också vara en, att man just är i en helt annan process. Det här är redan avslutat. När det avslutas så har det redan varit avslutat så långt innan. Mm. Så... Är det verksamt att ta in båda i en sån process? Som... Eh... Ofta fungerar det ganska dåligt. Mm. Eh, ofta kräver den ena partnern att den andra ska komma med för den tror ju att det fortfarande har hänt just nu. Mm. Mm. Och Det har nog varit tufft för många familjerådgivningar och så här, att de kommer in i en situation där det redan är över. Mm och ska försöka lappa eller försöka få mm. ihop det, saker Det här känner jag med i att jag, jag säger, det hände ju precis där då och jag kände mig så enormt bakbunden för som säger, han var ju redan bestämd han var liksom det fanns mm. ett, jag försökte ju, ska vi gå i terapi ska vi allting sånt nej mm. nej. Och just det här när någon annan bestämmer över ens liv och bestämmer apropå det som du sa där att man kanske inte vill skada för att få veta sanningen då vet man allt då, man, då kan man relatera till det även om det skadar men just det att någon annan fabricerar vad man får veta, bestämmer vad mm. du får veta. Du bygger med också den personens värld på något sätt. Det var... Ja, äh, men, äh, jättespännande. Din strategi är väldigt förtjust i den, ska jag komma ihåg. Tack för, äh, också Egil, att du förklarade så bra. För, tack båda två.